Jag står här på IBS Antarman. Och nu ska jag intervjua några riktigt fula elever. Om vad de tycker om JB. Vad fan säger du? Inget. I alla fall. Ja. Vad tycker du om JB? Jag tycker JB är en bra skola. Det var fan kul att höra. Ja. Vad tycker du om JB? Det suger! Vad fan säger du, lilla skitunge? Din jävla skitunge! En timme senare. Vad skrattar du åt? Kolla! Tagning 2 på intervjun på JB Sandhammar. Nå, vad tycker du om JB? Jag tycker det är bra! Som ni ser, alla gillar JB. Smoke weed every day.